Ja, och nu är det snart mars och våren är på väg och ja, vi ser fram emot nu att bo i sommartorpet här nu med alla bekvämligheter. Men alltså jag funderar ofta på det här med hur de hade det förr. Man har odlat här sedan början på 1500-talet, men sen 5-6 år sedan är vår bonde död. Som tur är så har vi ju bönderna på grannön på Gällnö. De har tagit över och sköter jordbruket här på Karklö. Och om ett par veckor ska vi träffa dem och prata lite mer om hur det var egentligen förr i tiden. Ja, då sitter vi här i köket i Gällnö. I, vad sa du att det var? I källarstugan. Källarstugan. Mm. Och här var du, eller? Ja. Ja. Och det är lika bra att ni presenterar. Du heter Justa Sundström. Sundström, ja. Mm. Och jag är lillebror till de här. Du är lillebrorsan. Mm. Så det har du inte lagt märke till. Nej. Och du är storbrorsan. Ja, Lennart. Det är du. Ja. Och du är mellanbror, Tore Sundström, ja. Ja. Och sen har vi ju en katt bland hermelinerna här också. Ja. Mm. Uno Fågelström. Är ni uppväxta på Karklö ska vi säga också. Karklö ska vi säga också. Mm. Är ni uppväxta, bodde ni här som barn på Gällnö? Ja. Ja. Och du är uppväxt på Karklö. Mm. Där jag håller till numera också och har äran att träffa dig. Du tillhör ju också en bondfamilj ursprungligen. Jajamän. Ja. Och era föräldrar, de var bönder, eller? Mm. Och deras föräldrar var? Bönder. Bönder. Hur långt tillbaka vet ni att det här på vår farmors sida, ja. Sjöbergsläkten, har vi varit bönder på Gällnö. Sen, ja, någon gång där brytningen 1700-1800-tal. Vet man egentligen hur länge de här öarna har haft bönder? Ja, det finns dokumenterat i skattelängder. Ja. Ja, så att här har det varit jordbruk och det har varit på Karklö också i cirka 500 år. 500 det år, då är vi nere på 1500-talet. Ja, därifrån går det att spåra då hur man har betalat skatt. Och det fick man ju göra då av, i form av spannmål, fisk och sånt. Ja. Mm. Och sannolikt var det ett par hundra år tidigare också, sannolikt innan. Svårt att säga, men förmodligen så fraktade man ut djur för sommarbete. Ja. Det är inte omöjligt. Ja. Det är ju så här att när Ingmar, då bonden på Karklö, dog tyvärr för runt 5 år sedan var det väl ungefär nu då. Då var det mer. Då var det 9 år sedan. Ja. Alltså, var det så länge sedan? Ja, ja. Ja, tiden går fort. Då tog ni över, kan man säga, arrenderade de marker som han hade brukat. Mm. Gör ni det fullt ut? Är det alla marker eller är det begränsat till vissa? Eller? Ja, det ser ut som det är som på hans tid. Ja, vi arrenderar på Karklö och det är ju då, som vi sa för 2 gårdar. Och den ena gården ägs av Skärgårdsstiftelsen. Där betalar vi arrende. Och så är det Fågelströms familj som är kvar där och där betalar vi arrende. Och det är ett jordbruksarrende. Ja. Och så släpper ni iväg lite kor där också. Ja, och så tar vi hö då. Du Lennart, vad håller du på med? Ja,
nu håller jag på och vänder hö så det ska torka. Okej, men det blir ju regn till eftermiddagen. Ja, men det gröna torkar i alla fall. Ja, det gör jag. Ja. Alltså nu, innan regnet då, så jag får man ta det som det blir. Ja, ja. Vända igen då. Ja, ja. Men du, ni har inte slagit fler ängar än va? Nej. Nej, nej. Väntar ett tag eller? Ja. Så vi får in det här först, om det blir ostad. Ja. Hör du, gjorde man så här när du var liten också? Nej, då häschar man. Då häschar man, ja. Man hängde upp det på större och trådar. Sen fick det hänga där fast det regnade. Ja. Det funkade också. Ja, det funkar bra det. Ja. Det om det kom massor av hårda åskregn, hårt alltså. Då kunde övre varvet gå till spill då, men det andra förklaras allt. Det gjorde det? Ja, det gjorde det. Men det där tar för lång tid nu, vad håller på med eller? Man orkar inte när man är gammal. Men det är väl inga som håller på med längre? Nej, man gör inte det. Nej. Nej, det var ju det också att var går drevs ju för sig, så det var inte så mycket. Nej. Nu som vi far runt på hela Hjälm och så här. Ja, just det. Men du, när man... det fanns ingen traktor när du var liten, men... Nej, hästar. Det var det hästar, ja. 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 Men det var jag började den vägen. Ja, ja. Det var inte oxar i alla fall, så vi ändå lägger tillbaks. Nej. Grannen, pappa kommer ihåg när grannen hade oxe. Säger du det? Ja. Säger du det? Jag är ju väldigt nyfiken, måste jag säga, på hur det var här på Hjälmö och Karklö. När ni började, när ni var små till exempel. Vad hade ni för besättning då till exempel, om vi pratar om lantbruket? Var det färre kor eller var det många kor och hästar? Och... Ja, när det var, ja, det vet vi. Ja. Ja. Sju kor alltså. Ja, ja, men då, om vi ska dra när vi bara hade varit från när jag var riktigt liten. Ja, ja. Då var det fem kor och två hästar. Och eventuellt tjur och som någon kvigar. Ja. Och gris. Ja. Och höns. Och det var ungefär som det såg ut på såna här små skärgårds... Ja, den största gården var ju Karlsson här uppe. De hade sex kor och två hästar. Ja, han hade inte så många efter gården, men han odlade mycket spannmål. Ja. Pratar du om Karlsson på Karklö nu? Eller? Nej, Karlsson, på Karlsson här på Hjälmö. Han var släkt med Karlsson. Jaha, okej. Och det här, då, du hjälpte till med djuren då, kan jag tänka mig, när du var liten. Och... Men det var ju inte så många. Gick du att leva på så få kor och två hästar? Och... Fiske, som vi sa. Och skogen. Skogen. Ja, ja. Men skogen, hur sålde man virke då på den tiden? Ja, kring kriget då var det ved. För det var det billigaste och enklaste jag fick in ved till Stockholm. Med skuter. Ja, det var vedskuter som åkte runt, ja. Och tog upp veden. Och titta på gamla fotografier från Stockholms kajer. Massor med vedskuter. 40-talet var ju ett vedtravar överallt. Ja. Men alltså idag så är det väl lite lättare. Alltså nu finns det i alla fall traktorer. Det fanns det inte då när du var liten. Nej. Utan då var de här två... det fanns, men inte här. Nej, det är sant. Men det var de här två hästarna som fick jobba ordentligt då. Ja, de var hanterbara då också. Hästarna, eller? Ja. Till skillnad från traktorer. Nej, men när traktorn kom sen så körde man så lite med hästen så att han var ju lite som ny vild och nyinkörning varje gång man skulle ut med. Vet, går de mest varje dag då är de fogliga. Okej. Okay. Mm. Det har jag inte tänkt på. De har ett annat liv de också. Ja. Men sen hade ni hade grisar också. Det hade väl ni också kan tänka. Men det var väl standard. Det var vandrar. Tillhör nog basnäringen, gris. Och de skulle vara kött eller saltat fläsk. De skulle vara stora och fet. Det var ju fel då. Ja. De tyckte vi saltade. Det ska man inte bort då. Men den där grisen kunde man ju... Det skulle de väl väga innan de... Ja, för man kunde ju inte slakta den varje vecka. Utan det var ju tvungen att räcka sen då. En när till man jul och en på vårkanten det hade var, vi. Det var så det här med jul och vårkanten. Ja. För jul, alltså jag kan ju tänka mig plötsligt och ha levt på rover, höll jag på att säga. Sen kom sidfläsket fram där på jul. Skinka, julskinkan. Julskinkan också. Och färskt. Färskt.
fläsk. Ja. Ja, ja. Annars var det ju bara saltat fläsk. Ja, ja. Och rökt. Men rökt, kommer ni ihåg känslan där, alltså, ja, som ja. Var där när man hade slaktat grisen? Ja, ja. Ja, ja. Jo då, tack så mycket. Man hamnade ner vid sjön med två trummor med två grismagar just och skrapa tarmar för det skulle göras korv. Det var ditt jobb. Blandade känslor uppenbarligen. Ja, men gott blev det. Ja, ja. Mm. Så gjorde man korv av de där tarmarna. Och blodpudding. Ja, och blodpudding. Mm. Men inte av tarmarna. Nej. Av bloden. För att jag var i Finland nyligen, där i Tammerfors, där hade de blodkorv. Ja. Och det var ju då deras stora grej där faktiskt. Men det har jag inte sett i Sverige. Vi gjorde väl blodpudding och paltbröd. Paltbröd var det. Mm. Paltbröd. Hängde i taket. Det var det här när jag fått för mig att paltbröd var mer och Norrland uppåt. Men Nej, det gjorde ganska mycket. Ja, ja. Alldeles för mycket. Ja, så det var så. Man tyckte det då. Ja. Ja, ja. Just det där med det salta fläsket och det här. Jag saknar den där salta maten för att frysarna kom ju in i husen här, ja. Ja, efter 55 då. Ja, ja. Men just det där riktigt salt fläsket. Ja, ja. Ja, det får man inte tag på idag. Nej, det är svårt. Det var ju ättersalt. Alltså. Ja, ja, det skulle vara riktigt. Det som var slaktat till jul och det fanns kvar till nästa gris man slaktat på år, det var salt. Ja, det kan jag tänka mig. Blålila. Ja. Ja. Ja, men det var ju salt fläsk, salt kött, salt fisk. Alltså pappa han pratade om att de fick salt sill jämt. Och det var väl samma här då, fast här är strömming. Saltströmming åt vi ju nästan varje frukost. Då. Det var hela vintern, ja. Och hur kul var det? Ja. Nej, det var inte så roligt. Det fanns inga alternativ. Nej. Hur såg en frukost ut på den här tiden? Alltså till att börja med var den tidig va? Ja. Så tidig var det. Åtta. Ja. Men då hade ni varit ute och jobbat ett tag. Eller? Då var det morgonlagorn först. Ja, ja. Sen var det frukost åtta. Klockan åtta var det frukost. Då var det ju potatis och antingen saltsill eller också var det fläsk. Eller saltsill. Det var ju gröt ibland, havgrynsgröt till frukost. Ja, ja. Ibland. Och då var en farbror som bodde här. Som hette Viktor Fagler som jobbade hos Benna. Och så att var det... Var det gröt och så tittade han och sa, har du bäddat då? För han tyckte det var inte mycket att gå ut och jobba på när det var alla gröt. Nej, men det har man ju talat om, gröt. Var det även, du käkade gröt också? Ja, på söndagarna åt vi gröt. Alltså, det var lite finmat. Det var finmat, ja. Det var det? Aldrig i veckorna. Var det havregrynsgröt då? Var det havregrynsgröt, ja. Från eget havre, ja. Kan jag tänka mig. Ja, ja. Ja, där ser man. Vår far hade, det skulle ju vara, då skulle det vara halstrad saltsill. Glödstekt saltsill. Det var söndagsrukost klockan åtta. Jaha. Så va? Var enda söndag? Inledande i Stockholmstid. Ja, jajamensan. Och så snäggde han upp mot skåpet ovanför skafferiet, för där stod bränningsflaskan. Då fick han sen sup till det. Varje söndag? Söndag morgon. Ja, han skulle ha det. Men du, var inte religiöst så här runt om i på öarna också? Nej, hörru du, det är inte västkusten där. Men det var inte det, så det var inte kyrkan och sådär. Det var lite olika där du slog till. Ja, det fanns ju på Svartsjö då. Men, och Gällnäs. Och Gällnäs, ja. Alltså jag har läst någonstans att den här gamla gården på Kärklö, att den skulle varit missionsgård vid något tillfälle. Men det är väl inte bekräftat. De hade väl sina möten ibland. Okej. De kallar ju den övervåningen där för himmelriket. Okej. Och det blev det kallat tack vare då att missionsförbundet hade... åkte väl runt och hade sina möten på lite olika ställen. Det är där man hamnar sen när man dör. Det är på övervåningen. Ja, just det. Okej. Nej, jo, jag kommer att tänka mig. Man saltade inte bara, utan man förstekte och konserverade en jävla massa då fläsk, kotletter och allt sånt där, va? Men hur sjutton konserverar man? Jo, i glasburkar. Ja. Och sen har man en stor burk. Och så har man en som man ställer burkarna på. Som gryta, är, alltså. Ja, det är konserveringsapparat. Ja. Okay. Så ska det där koka, vet du. Så att det blir, och sen på de här burkarna så var det en gummipackning och ett glaslock. Ja, så kommer det in. Och så var det klämma. Ja, men den satt man på efteråt. Ja. Så då skulle man känna att det hade blivit vakuum i de där. Ja. Det var gammaldags vackning. Gick mamma ner i källaren och hämtade en burk konserverad fläsk. Var det så gick till ibland? Ja, hon sa så här,
gå ner och hämta så. Ja, det är självklart. Självklart. Det var ju annat på den tiden. Och då hade man inga kylskåp. Och så sa hon, tar du upp ett paket margarin också? Vet du? Jävla margarin, jag ska inte äta margarin, jag ska ha smör. Så jag tog upp ett paket smör och kom innanför dörr och fick en örfil. Hon skulle ju laga mat, hon skulle steka va? Ja. Det stekte, stekte inte smör. Utan det var lite för lyxigt. Eller? Ja, det var margarin. Ja. Jag trodde jag skulle få äta margarin. För margarin på den tiden, det är inte som margarin idag. Alltså. Det kommer jag ihåg sen jag var liten. Ja, det smakar inget gott. Nej. Så fick du inte igenom en flaska heller. Nej. Det är halvkilos paket. Ja. Kvartar va? Ja, fast kvartar och halvkilos. Men man kanske, alltså för det fick man köpa. Det kunde man inte göra själva, eller hur? Men smöret, det hade ni gjort själva alltså? Ja, men i och med att de började leverera till mjölkcentralen som det heter, Arla, inte mjölkcentralen. Då tog man tillbaks smör och ost. Utan kostnad? Eller? Nej, utan det drogs av. Det drogs av på räkningen. På. Men så det var för dyrt att steka i förstås. Ja. Men du pratar också om det här med ister som för mig låter lite istersmör. Det låter inte så där jättegott. Nej, man fick äta för mycket. Men vad var det för någonting? Alltså, det är inte det här vanliga fettet som vi pratar om som är melerat in i köttet och så. Jag ska visa dig det när vi har slaktat, så ska jag ta ut det som här isterpinnen så ska du få... Ister, det tillhör ju reserven. Ja. Och då är reserven? Ja, till kroppen. På djuret alltså? Ja. Jaha. Som vårt fett eller vadå? Ja. Det sitter ju precis inne i bäcken. Du vet, det är fett, det är, alltså bukfett och sånt där. Men det är ingen reserv. Nej. Utan det är det som ligger inne. Runt organen och sånt där. Då börjar man ju... Energireserven. Vi får ju reserven här nere. Och det plockar man ut. Vad gjorde man med det där istret då sen? Du smälte det väldigt försiktigt. In i ugnen. Ja. Men du fick ju inte bränna det, för då smakar det ju bränt. Ja. Och sen så blandade du med salt och rödlök. Och sen fick du det stelna i ett... Ja, vad är det heter? Höganäskrus eller något sånt. Ja. Så kunde man ta då bredare därifrån. Okej. Och det här var gjorde ni också det på? Jajamän. Det satte som en keps alltså. Ja. Det stod bredbar stod det uppe på. Såg det, va? Det var riktigt käk. Ja, det hade alla. Ja, det var käket. Och sen kvällsmål hade ni som sagt sen också. Men det låter som att middagen, det var ungefär som frukosten. Det var mat. Det var ingen stor skillnad. Eller? Fast frukosten, det var det som blev över från middagen. Köpt och betalt. Gjedda gick var ju mycket gångbart. Ja, det kan jag tänka mig. Blev ni jättetrötta på gäddor? Och när vi gick i skolan, då var det ingen matbespisning. Utan då fick man en matsäck med sig. Ja. När lillebror Gösta föddes... Då var morsan på fastlandet, det var en jävla isvinter, det var isen, så hon åkte ju i god tid, så hon kunde vara där. Ja. Och då bodde ju vi hemma kvar och farsan. Och sen så var det en gubbe som bodde där i sjöstugan, Fredrik Svensson. Han var jävla duktig på att laga mat, han gick som daggubbe lite varstans på gården här. Hörru, sa han åt farsan, för då var det sjöfågeljakt. Nu tycker jag du ska skjuta lite fågel. Ja, farsan åkte ut och sköt bra med kniper. Och han var duktig, vet du. Så storgrytan stod ju på spisen var och varannan dag. Så när vi, kommer du ihåg när vi fick matsäck med oss? En halv knipa, en stor rågkaka och en halv lite mjölk. Det hade inga ungar sett förut så mycket. Det var grejer och kika, vet du. Alltså, för det här med sjöfågeljakt, det var viktigt också, kan jag tänka mig. På den tiden. Ja, då fick man en färsk. Ja. Var det på vårarna mycket man åkte ut då? Ja, det var i april då, vet jag. En veckas skytte. Ja. Och då, vad jag fattar, då låg man ofta ut skärgården till mig, va? De som hade mark. Så man måste ha mark för att skjuta fågel. Skolan, som du sa. Alltså, ni gick i Gällnöskolan. Det fanns en skola här på ön. Alltså. Och där gick du också. Karkleborna fick traska dit.
Var du och dina bröder, var fanns några fler barn på Kärklö? Nej, inte på Kärklö, men jo, nej, inte nej, de hade slutat då kanske. Siv och Kai. Ja, från början Siv och Kai. Ja, men det var förr med ja, de gick med Elias och Ingmar. Ja. Och så Trångholmen. Och så Trångholmen, ja. Okay. Så Hjelm och Grenö och Hjelmnäs. Ja. Och den där skolan, den la de ner sen, kan jag tänka 65. Mig. 65. Ja, byggde den där två. Ja, ja. Hur var det i skolan då? Var det, gick det gärna dit eller var det liksom så strängt? Det beror på vad man hade för lärare. Ja, ja. Det var likadant som nu. Ja. Men har ni så här minnen av otäcka lärare som även där? Eller? Nej. Nej. När jag gick hade vi ju för snäll fruk. Ja. Vi hade ju bara en lärare för alla klasser. Det var väl tre klasser? Tre och fyra. B-skolor var intagna varannat år. Vartannat år, ja. Okej. Okay. Så det var många klasser i samma klass? Ja. Samma rum till och med. Samma orgel, ja. Samma kateder. Men alltså, det kanske fortfarande är så på Norrlands inland och sådär. Det är svårt att fatta hur en lärare kan fixa och massa årskullar i samma klass. Det var det på den tiden, man. Kan jag fan på. Ja. Fick ni smaka på rottingen då, eller? Ja. Eller det var inte rottingen, det var den här... Jag tror inte det behövdes, man hade respekt. Man hade jävla respekt ändå. Ja. Man kunde få sig en dorving. Ja. Men hur länge var den där skolan då? Hur många år alltså? Det var ju 7 år i folkskolan. Det var 7 år i folkskolan. Ja. Men jag gick 6 och sen så fortsatte jag i Vaxholm på realskolan där. Okej, så du tog realen? Vi hade 6 år. Ja. Det var fint på den tiden. Ja, de tyckte det. Ja. Nej, men det dög åt mig. Ja, och ni då? Det höll. Ja, 7 år igen i läroverk. Ja. Eller 6 kanske om man var noga. Om man var noga. Man måste vara hemma och jobba också. Jag var hemma ibland lite. Ja, men det var väl det. Alltså, man behövdes ju på lantbruket. Ja. Plocka potatis. Lite frivilligt också. Men det var ju lov då, va? När det var dags att plocka potatis. Ja, eller 2 dagar. Två dagar hade man potatislov. Det hade vi aldrig. Jo, det hade vi nog. Men vi tog ut dem nu i tröska och så istället. Det är vädret som styr en gård. Ja, men det är ju det. Inte schemaläggning. Nej, så den där kunde alltså åka under en viss period, alltså när potatisplockningen. Din pappa och mamma tog också ut ungdomar från stan och plockade potatis. Jag vet inte. De tog samtidigt, vet jag, delade upp ungdomar här på bryggan. Ja, och jordgubbar framförallt. Jo, men potatisfolk. Ja. Eller jäntor bara tog de. De tog grabbar ett år, men de bara slogs och så. Det var tjejer så. Ja. Om man tar det här som jag tror de flesta ungdomar idag kan inte fatta riktigt hur det gick till när ni var barn. Det här med att duscha och bada och sådana saker, va? Alltså dottern som sitter i duschen varje dag, hon ska nog inte kunna fatta hur det var på den här tiden. Nej, man duschar väl inte varje dag om man säger så. Hur ofta var det då? Ja, morsan. Jo, så när man kom in började skolan. Ja. Då kommunen, både här på Gällne där på skola och på Svartsjö, där byggde man en bastu. Jaha. Och då var det tvångsbast. Ja. Och då körde man för skolan på dagarna. Och på kvällen så var det för övrig öbefolkning. Ja, just det. Ja. Ja. Och det var väl en gång i veckan. Jag var 14:e dag. Ja, okay. Jag var badmästare. Och när det inte var bastu, då fick man koka vatten i pannor. Alltså när man kokade för att tvätta kläder. Ja. Och så var det såna här tresåar. Ja. Som ni hade att löga grisen i. Nej, det var ett trisslopp. Så skrubba morsen ner i tvättstugan. Ja, jajamensan. Så fick man bära vatten och elda på eftermiddagen, sen var det skrubbning. Men alltså, det där tog ju sin tid. Ja. Det var inte bara att vrida på kranen där. Nej. Det skulle bära vatten. Ja. Men alltså, det var ju... Hade du också så här bra med bastu i skolan, eller? Ja. Det fanns då även då när du gick där. Ja, vi hade gått några år i skolan.
skolan, eller jag. Ja, den måste ha kommit 47-48 någonstans där byggdes den där. När de öppnade skolan, den var stängd några år. Ja. Och alltså det måste ju varit att de tyckte att ungen var förjävligt skitiga. Nej, jag vet inte, det var någonting från kommun, från byggen, bara på lådan också. Det var någon skola där någon. Ja, så alla skulle ha tillgång till. Ja, men det var ju det här folkhemmet. Du kan ju se bilder från hur unga båda bastu och så. Och går man tillbaka ännu längre i tiden. På alla gårdar då fanns det ju så kallat brännhus. Va? Där man bastade och rökte sitt kött och fläsk. Och det användes till allt möjligt. Va? Så var det. Jajamän, här bakom lagorn. Ja. Där stod alltså brännhuset till den här gården. Åh, jäklar. Ja. Så det här är inte någon finsk tradition det här? Nej, annars så skulle de inte ha levt så länge som de gjorde. De kunde hålla ohyran på avstånd. Så de vuxna, de hade i allmänhet möjlighet att basta och sådär. Ja. Men annars det här med och för de vuxna att bada i trebaljan och sådär. Ja, det gjorde de också. Det var skavs och det skrubbas ordentligt. Men det är inte varje vecka va? Eller? Nej. Jag tror bastun här var väl öppen. Var det var 14 dagar? Ja, 14. Okej. Ja, du var ju bastuansvarig ett tag. Ja, det skötte bastun. Det var lättare. Det var handpump så där inför vattnet. Ja. Kom det stora tjocka tanter och badade korv. Och då behöver man inte pumpa så mycket. Men kom det magra tanter och gick åt en jävla massa vatten. Ja, otroligt. Ja, så du fick se mycket där då? Ja, nej, de sparkade ut den. Man fick lägga in i både bastun och för vattenpannan. Och sen motade de ut den. Ja, jag tror jag det. Det var ganska prutt på den där tiden. Ja. Dusch fanns ju inte, utan då var det ju sådana här små såar, vet du, så man tvättade sig och sen fick man dra den där över skallen och sen in i bastun. Och sen var det kallvatten in där och sen, när man gick ut. Alltså det låter som i de här moderna japanska anläggningarna. Precis. Idag. Precis, ja. Så det gick till. Ja. Och 17. Vad ska jag säga, hörde ni mycket historier från era föräldrar hur det var när de var små och sådär? Ja, nej, inte mycket. Inte såna, inte något som är något att berätta. Nej. Det går inte att berätta. Nej, men man kanske inte berättar för barnen så mycket heller på den tiden. Ja, man fick ju det på lite. Men, alltså, hade de så mycket tid med er barn? Ja, hörru du, det hade. Man hade nog mer tid för barnen då. Ja. Det som förstörde alltihop och umgänget med grannar, det var när tvn kom. TVn förstörde alltihop. Ja. Då satt man uggla i egna... Ja, när jag var dit, när jag var ensam för mig, fick de släpa mig i lagorn och runt överallt vad de ens skulle göra på kvällarna. Ja. Ja. Jag var med mest för jämnan. Ja. Men, och det, alltså det... Ja, alltså på ett sätt så var det ju bättre än idag när man hämtade unga på dagis och sen så ska de i säng efter 2 timmar och sett på tv. Mm. Det kan ju tänka mig här. Det var ingen tv. Nej, det fanns ju ingen tv på den här tiden. Men radio fanns ju. Ja, men det var sparsamt det, ser du. Det var för det. För att det var... Batteridrivet. Så gubbarna hade väder och nyheter. Ja. Skulle man batteri, så det fick man inte slösa. Det var en nyhet. Barnens brevlåda fick man lösa. Ja, en kvart i veckan, torsdag kväll. Sven-Gäring. Ja. Åh, jäkan. Så var det. Vad gjorde man annars då på kvällarna? När man inte tittade på tv? Läste Stockholms-tidningen och sov. Stockholms-tidningen? Ja, de hade ofta låga redskap. Net och ryssjö, Gubbarna och gummorna sticka. Ja, sticka eller klippte mattrasor. Ja. Morsan satt och vevde. Och det här var ju innan elen kom också. Ja. Så det var ju rätt så mörkt på vinterkvällarna, kan jag tänka mig. Ja. Då hade man en sån här primuslampa som hängde i taket. Ja. Den gav all ljus. Man satt i köket. Ja, bra ljus. Skulle morsan göra något annat så tog hon lampan med sig och gick, så var det svart. Fick man se det. Nej, men då var de där portugé med veke. Ja. Portugé, ja. 14 linjer. Sen var det dass ute. Ja. Ja.
Och vi som var små fick ju inte ha en lykta med oss, fotogenlykta. Man fick ju famla sig fram i mörkret. Alltså. Ja, ja, ja. Ja, det var ju bara undan de gamla att gå med lykta. Det var så? Ja. Brandfaran, vet du. När jag växte upp, då hade vi en handelsman här som hette Claesson. Ja. Som man blommade sig på. Ja, i natt var det så kallt som man fick att veta med sig när man gick ut och pinkade för att slå av mig. Vart med sig åkte man baklänges. Hur blev det? Det är ju intressant. Hur blev det här sen? Alltså det var inte så mycket hyres- eller sommargäster då när ni var små, va? Jo. Alltså var det? Jajamensan. De här storgubbarna, grosshandlare och sånt där, de kom ju ut med hela sin familj upp på barnpiga och grejer. Så hyrde de någon övervåning eller någon kåk. Eller någon hel kåk. För att de som bodde där, de flyttade ut i någon bod eller tvättstuga eller så för att få... För annars hyrde man inte om inte man fick många gånger stort. Så det var inte sommar för många om de inte flyttade ut. Ja. Till våra pappa. Hyrde de ju hela sommaren. Ja, flyttade ut och bodde i en mindre kåk och så hyrde ut hela kåken. Ja. Det är väl som folk gör i Visby och sådär idag. Eller i Sälen och sådär. Mm. Det kan jag ju tänka mig. Det var ju pengar säkert. Mm. Som var värdefulla. Och sen, mycket värdefulla. Ja. Och så var de lite, vet de hade lite makt. De hyrde inte om de inte fick hela koken. Nej. Mm. Så för att få uttryck då var man nästan tvungen att flytta. Ja. Men blev man kompis med de här människorna då? Eller? Vi är med somliga. Vet. Ja. Men de som flyttade ut då, från stan. Då hade de pigan med sig. Och då skulle man inte behöva bevaka lägenheten i stan eller villan, utan då tog man blommor, hela skit med sig. Ja. Och det fick ju köras på hästlass, hela ekipaget. Men alltså, bönderna gillade ju förstås lite pengar. Men hur såg man på de här överklassmänniskorna som kom ut egentligen? Ungefär som man ser på dem idag. Ja, men det var det var olika. Ja, vet du, många var ju polare, kompisar. Ja. De ville väl bli, de bjöd på grog och sådär. Ja, just det. För fiska och låna bår, rodbår. Ja. Sådär. Alltså det var... Men alltså, hur ser ni på den här tiden nu då, när ni växte upp? När ni blev ungdomar, då förstår jag att det var rätt kul i alla fall att bo så här. Ja. Var inte det? Jo, vad lärt jag då. Ja, alltså jag förstår att det var ju dans i Ingmars lada till exempel. Men det kanske var lite senare. Nej, det började nog när jag var mogen. Det är det. Ja. Hon hade nog hållit på tidigare också, tror jag. Ja, här uppe i byn. Ja. Där var ju dans på Karlsson slog. Och innan det var det på Gustavsberg. Och innan på morfar slog. Till och med det var dans på både Gustavsberg och Norrgårds. Ja, samtidigt. Så ni åkte runt där och... Ja, det var för... Nej, Gustavsberg, men då var man inte så gammal. Nej. Det var man bara med midsommar. Men sen på slutet så... Då åkte man ju på sommaren där. Då var det ju onsdag, lördag till Möja. Och söndag och torsdag var det här nere i vänthuset. Det blev mycket. Ja, man dansade så länge brännvinnen räckte. Det var ju det. Brännvinnen hade väl ganska stort inslag där, kan jag tänka mig, va? Var det inte så? Blev det slagsmål ungefär? Nej, inte här. Det var lugnt. Ja, det var det. Ja. Ja, det här var nog väldigt lugnt. Ja. Men det var här många träffade sina, som de sen levde med. Ja, till och med de sommarboende träffades ju oftast på danser utan de som jag tänka mig. Bodde på olika öar. Så att de var inte för fina för att vara med på de här danserna? Nej. Det var väl de som nästan pushade på. Ja. Vem spelar då, som på eran loge till exempel? Ja, det var väl olika, men det fanns ju några gubbar som spelade dragspel, bland annat Rickard Faglund och sen vet jag inte... Och Sven. Sven Öberg. Sven Öberg. Einar Faglund. Einar Faglund. Alltså det där var ju vanligt på den här tiden, att man lärde sig något instrument. Arne Karlsson. Ja. För Ingmar kunde ju spela lite dragspel, jag vet inte hur Ingmar och Elis spelade. Och du då? Nej, dåligt. Det blev lite dåligt? Ja, lite dåligt. Men ni då? Spelade ni något instrument? Nej, inte. Här har vi en som spelar. Du spelar? Gjorde. Ja, dragspelare. Ja. Det var dragspel som gällde här. Ja. Och fjol kanske? Nej, inte när vi växte upp. Nej. Det var innan där så var det många som spelade. Det fanns väl fjolspelare här ute?
ute innan. Ja, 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 innan. Så ja. Gammalt. Ja, ja. Ja. Och då, och det bland annat så var det ju drängar som kom ut som var väldigt duktiga att spela. Ja, ja. Mm. Ja, det var trevligt det här faktiskt att höra lite hur det var förr i tiden.